Välkomna tillbaka. Ja, kriget i Ukraina pågår för fullt. Och idag så ställer vi oss frågan, som ju många går omkring och bär på. Hur kommer det här påverka oss i Sverige och europeer på lång sikt? Och ska vi, har vi anledning att vara oroliga i Sverige för ett anfall? Välkommen hit, Bernt Grundevik tidigare generalmajor och arméchef när du var arméchef så var det i den högsta staben, ska man säga, där ÖB är på toppen och du var i den här försvarsledningen. Just det. Mm. Så att Du har lång erfarenhet, över 41 år, med olika krig och länder. och varit ute i. Ja, fyra internationella tjänster och 41 år och tre månader i systemet. Ja, så Då är det naturligtvis då rätt person att ställa frågan till även om ingen har svaret. Men är det så att vi har anledning att vara rädda för ett anfall mot Sverige? Jag tittade senast igår på, på Agenda och där var ju med i, i ett reportage och han sa ungefär så här. Risken för anfall mot Sverige, den är låg, men vi kan inte utesluta något. Men jag har ingen annan uppfattning än att, att risken är låg och man får nog sätta det i en kontext då. För det första så är ju är ungefär 200 000 ryska soldater bunna i strid i Ukraina. Ryssland har ett behov av att skydda sina flanker, bland annat mot Kina. Man har ett behov av att skydda sina stora baser uppe i Murmansk där man har sina kärnvapenbestyckade ubåtar. Och tittar man på militärgeografin, hur det ser ut runt Östersjön där de tidigare ryska hamnarna är nu Estland, Lettland och Litauen, som är NATO-länder så kan man säga så här att skulle ett angrepp komma mot Sverige så finns det två stycken vägar, antingen genom Finland eller så får man åka från Sankt Petersburg ut i Finska viken eller från Kaliningrad. Och allt det där är oerhört vanskligt och man ska ju veta det att Ryssland har ju inte obegränsat med resurser. Så jag tror att mot den bakgrunden som man nyss beskrev så är bedömningen just nu från ÖB som följer det jättenoga att, att risken är liten, men inget kan uteslutas. Mm. Skulle du ändå säga att hotet har kommit mycket närmare? Absolut. Mm. Och Det tror jag beror på att, att intentionen att göra någonting från Ryssland har blivit så oerhört mycket tydligare bara på, på drygt en vecka. Mm. När började du förstå, du som följer här noga att det faktiskt kunde bli som det vi befinner oss i idag? För många har ju ändå varit förvånade över mm. de senaste dagarnas framfart och, och anfall. Jag kände nog under senhösten här när det började ansamlas förband i östra delen av Ukraina, när man sa att nu ska man öva med, med Belarus och man skickade dit 25 000 soldater. Man såg att det var mer truppförflyttningar nere i Svarta havet upp mot Krim. Då kände det som att, att kommer han att backa i prestigen från att ha byggt upp allt detta? Då var det, tycker jag, första signalen. Nästa signal var några dagar innan, där man kände så här att, att nu var det ungefär 50-50 för mig utifrån att det var ju liksom inga förhandlingar som, som fungerade. Man hörde att USA sa att, att nu går det inte att genomföra förhandlingar längre och lite annat. och Då kände det som att, att nu är det lite mer än 50-50. Mm. och sen Plötsligt så slog man ju till från Ryssland. Du, försvarsviljan bland ryska soldater har man diskuterat mycket. Att den mm. inte är så hög. Man och, och det vet man ju inte vad man, om det här är tillförlitliga källor. Mm. Men finns det tecken på att det stämmer? skulle du säga? Jag, jag vill inte spekulera i det. Därför att det finns mycket olika rapporter. och En del är du, från, från CNN, och en del är från folk på fältet och lite annat. Jag sitter inte inne med den detaljkunskapen så jag kan uttala mig hur hur försvarsviljan är... Den är säkert som i alla förband och varierande. Mm. Tar du vissa riktigt spetsiga förband så är den förmodligen jättehög men den kan vara lägre på andra. Men, men exakt hur den ser ut och, och vilken, vilken nivå på en tigradskala. det vågar jag inte spekulera om. Du, sen undrar man ju över de här fyra strid, ryska stridsplanen som mm. kränkte svenskt luftrum. Det var en allvarlig incident. Mm. Eh, vad tror du att ryssarna ville säga med det? Ja, ÖBs bedömning igår var ju att det var en tydlig politisk markering. Man vill förmodligen skapa skrämsel hos svenska befolkningen och det är framförallt de bitarna som, som, som väl kom fram. Du, vi har inte längre i Sverige allmän värnplikt som vi hade som försvann för några år sedan. Hur god är försvarsberedskapen i Sverige, skulle du säga? Ja, vi har ju, som våra politiker har beslutat, en försvarsmakt idag om vi skulle mobilisera allting, ungefär 55 000 soldater och sjömän. Tittar man då på liksom innehållet i de här förbanden så är det ur en aspekt bättre idag än vad det var för, för 10-15 år sedan. Utifrån att man har faktiskt ett antal anställda, heltidsanställda soldater och sjömän som gör att man har en bättre beredskap. För ÖB kan nyttja dessa i den vardagliga beredskapen. Övriga förband då, som inte är personellt uppfyllda måste man då kalla in samträna och öva upp. Så att ur den aspekten så är beredskapen bättre idag än för 10–15 år sedan. Men det fanns ju andra saker som var bättre för Flyget, till exempel. Jag ska inte säga att flyget var bättre förr, men vi hade ju en helt annan volym förr. Mm. Alltså, före någonstans där i mitten på 90-talet, innan vi började liksom dra ner på stora volymer så hade ju Sverige på pappret en försvarsmakt på ungefär 750 000 soldater och sjömän. Och ett stridsflygplan som var, bedömer jag, världens fjärde största med runt 550 stridsflygplan. Du, om man tittar då på... För det kommer ju ta tid att mobilisera, mm. det, det förstår man. ju. Mm. Men nu kommer försvaret få pengar. Mm. Eh, vad skulle du själv, om du satt och fick bestämma, satsa de här resurserna på nu? Jag vill börja med att säga så här, att det tar tid att bygga militär förmåga. Beställer man en ubåt idag så tar det tio år innan den är färdig. Men om man nu ska få mer pengar på kort sikt och få effekt så bedömer jag att det man ska göra det är att man ska ta, kalla in förband som behöver öva och samträna sig. Man behöver ta och fylla på kvalificerad ammunition såsom jaktrobotar till flygplan, torpeder till ubåtar, ammunition med mera så att man har en bättre robusthet i sina lager. Jag tycker också att våra politiker behöver ta och kanske titta över de så kallade lagar som finns i, i krig. Därför att i fred så är det andra lagar och det finns en övergångszon där, vi kallar gråzon, som är problematisk. Kan du beskriva vad det är? för något? Jo, Det kan ju vara sådana saker som... Att, att när man ska höja beredskapen så är det vissa saker som, som man måste faktiskt ta och vänta med till dess att, att det, juridiska skäl, är krig, krigstillstånd som råder. där övergångsdelen kan vara lite problematisk. Den tar för lång tid? Helt enkelt. Ja. den kan ta för lång tid. Mm. Sen tycker jag också att, att våra politiker ska, ska ta och hantera sådana som miljöståndsfrågor. Vi kan ta exempel på Gotland. Där beslöt man i försvarsbeslutet 2015 att man ska sätta upp förband igen. Men fortfarande är det så att delar av Tofta skjutfält har man inget miljö, miljötillstånd på. Det har tagit alltså över sju år och så har man inte fått effekt. Det kan inte vara rimligt. Du, det, med det du beskriver att mm. Vissa delar är mer professionella idag för mm. att det finns förband som är ändå hela tiden över. Mm. Hur skulle vi stå emot överhuvudtaget ett anfall? Den här frågan är oerhört komplicerad att svara på utifrån beroende på hur mycket kommer en motståndare med. Kommer en motståndare med 10 000 soldater eller 150 000 soldater? beror helt och hållet på ett, i ett scenario. Så att Man kan inte svara på det här rakt upp och ner hur vi skulle stå emot. Och då kommer ju nästa fråga som debatteras flitigt nu, nämligen Nato och ett närmande mm. till ett medlemskap. Vi har ju fortfarande börjat våra soldater övar ju med Nato, så att det finns ju ett närmande ändå. Mm. Vad, vad är din åsikt där? Det är ju väldigt mycket känslor nu i det här läget. Mm. och det är ett väldigt stort beslut. Vad skulle du säga? Jag tror att det pågår, bakom de politiska barrikaderna en hel del diskussioner om, om just detta. Jag tror att Mycket handlar om en timingfråga När i så fall man går in och gör detta, om det finns en politisk vilja i... Bedömer jag både Sverige och Finland. För jag tror att inget land kan göra det ensamt utan det måste hänga ihop både Sverige och Finland. Och det är de två länderna som måste hänga ihop. Ja, det är min bedömning. Mm. Och det som pågår, det kommer inte komma ut för det skulle vara vanskligt i det här läget. Ja, det bedömer jag också utan man vill nog hålla det här så diskret som möjligt. Mm. Du, om man tittar långtgående konsekvenser mm. av kriget. Mm. Eh, det är ju till exempel beroendet av Ryssland som många länder kanske ännu mer har än, än Sverige. Mm. Vad skulle mm. du säga där? Ja, vi kan ju ta på energisektorn, där den, det, Europas i allmänhet då, är en femtedel är beroende av rysk gas för energi. Det är ett osunt beroende som jag tror att man nu har sett effekten utav. Det har blivit ett politiskt vapen. Där kommer man nog att behöva ställa om. Och vi ser ju att det pågår i Europa faktiskt en hel del omställning till att hitta en mer robusthet. Det byggs exempelvis i både Frankrike, England, en del av Östeuropas länder 55 kärnreaktorer, om det räcker det vet vi inte. Men det är klart att, att man måste se över hela det beroendet av rysk gas. Livsmedelstillgången brukar man prata om också. Kommer att bli en konsekvens? Det kan det bli. och Inte minst mot att Ukraina är ju det som vet du, är Europas kornbod på ett och annat sätt. Världens tredje största exportör av spannmål. Det är klart att med den effekt som kriget har så kommer vi få en, en mindre leverans och spannmål ifrån, från den delen av världen. Och Det påverkar säkert priser och tillgång. Mm. Du, det, det är ju det här beroendet som man nu diskuterar eh, hela tiden. Och Tyskland har ju tagit stora steg mot att försöka frigöra sig från det. Mm. Sverige är inte riktigt lika beroende som till exempel Tyskland. Men, men det finns ju andra konsekvenser också. Det är att, att Putin sitter och hotar hela tiden med kärnvapen. Mm. Du som har varit i ledningen, och hur ser man på de här hoten? Det har ju förekommit tidigare. Ja, man ska absolut inte negligera hot, det ska man inte göra. Men samtidigt så får man heller inte vara du, jätterädd och liksom gå på den formen av retorik, för det, det är ett känt ryskt begrepp att, att alltid hota för att få sin vilja fram. Mm. Jag tycker att det varit fantastiskt att se nu hur västvärlden, Europas enighet, att, att skaffa de här vet, de olika sanktionerna för att verkligen få effekt. Och jag kan ju tycka så här att, att det här borde man kanske gjort redan 2014 för då kanske vi hade sluppit den situation vi har nu. Eh, för att Det kommer få jättestora konsekvenser på, på Ryssland. Det, det, få. det spekuleras ju väldigt mycket om hur länge Putin kommer att sitta kvar mm. om det kommer att bli så att det här blir hans sista mm. strid. Och Det där är omöjligt att svara på, men det finns ju också demonstrationer nu inne i Ryssland, samtidigt som man har stängt av all information. Mm. Så att Det är ju rysk statstelevision som säger att det är Ukrainas med angripare. Mm. Mm. Vad, vad, vad tänker du där? Ja, det, det är omöjligt att svara på hur, vilket stöd han har och vilken kraft det är. Jag tror ju att, att mycket hänger på hur den militära ledningen ser ut och stödjer, hur oligarkerna stödjer och lite annat. Jag tror att Vad vanligt ryskt folk tycker och demonstrationer ute i världen det bryr sig inte Putin om. I tugg. Mm. Man har ju alltid spekulerat. Jag jobbade i Korea ett tag. och Där sa man när faller Kim Jong-Uns mm. regim? Det har man trott i 15 år, men lika förbaskat så, så klarar de sig. Mm. För Det handlar ju om stödet runt honom hela Just tiden. Det. Men tyck, man har också hört... En del säga att de har sett tecken på att längre ner att det inte finns samma lojalitet, mm. att kriga mot ett broderfolk. Mm. Det är klart att det finns den formen av yttringar, men jag tror på kort sikt nu så är det inte någonting som, som varken Putin bryr sig om eller som kommer få effekt, utan det är nog den innersta makteliten, militären, säkerhetstjänsten. När de vänder sig mot Putin, då blir det svårt. Mm, och det ser man inga tecken på? Nej, inte vad jag kan utläsa. Och tittar man på kartan så är det väldigt strategiskt, det som han just nu gör, att försöka återställa, som han ju sa väldigt tidigt, det var 2005, mm. när Sovjetunionens fall var ett faktum, att han vill återställa det här Storryssland. Mm. Det är det man, man ser. Det finns ju en plan. Mm. Det är ju, liksom Tittar man nu på hur, hur utvecklingen har gått... Här, och jag tittade på kartan här i, i morse. Man hörde rapporter om att, att Odessa eventuellt skulle anfallas. Tittar man från Odessa och nordväst ut, så är det inte långt upp till Moldavien som då kanske skulle ligga öppen för, för nästa anfall, vem vet. Och där finns det en rysk befolkning också? Det finns det också, mm. du, liksom det finns i de baltiska länderna, runt 25 procent. Mm. Man kan ju spekulera i, om inte de har varit NATO-länder idag, hur länge de har varit helt fria. Mm. Du, en sista fråga, tror du att det kommer att bli aktuellt med allmän värnplikt igen? Eh, inte i den form vi hade. Vi, eller politikerna fattade beslut här eh, 2017 att man ska ha en allmän mönsteringsplikt. Det innebär att alla killar och tjejer som då, eh, fyllt 18 år ska mönstra och det går i olika steg då, via nätet och sen via mönstringskontor och annat. Och tanken är att man ska ha en, en, en volym eh, ungefär på upp till 8 000 om några år. Vänpliktiga. Och att då ta in ett, ett, ett gammalt begrepp, allmän vänplikt, det tror jag inte kommer att genomföras utan man har hittat ett system nu. Mm. Tack så mycket för att du kom hit, Bernt Grundevik med din bakgrund och de informationer som du har. Ingen vet ju just nu vad som kommer att hända.